Den här uppgiften det är en lite klassisk uppgift. Jag ska bestämma ybis, adderat med yprim adderat med y om y är det här. Så vad jag ska göra här då det är att plocka fram andra derivatans värde och första derivatans värde. Och så sen så adderar jag de här tre funktionerna med varandra och ser vad jag får för någonting. Så jag börjar med att derivera, tar fram yprim. Och derivatan till den här funktionen, då kommer 2 ner. Så det blir 2e upphöjt till 2x. Och så plockar jag fram andra derivatan. Då blir det 2 gånger 2. Alltså 4e upphöjt till 2x. Och så sen så har jag då ybis adderat med yprim. Adderat med y. Adderat med y. Det är lika med, och så tar vi den då, 4e upphöjt till 2x adderat med y' prim som är det där. Alltså två stycken e upphöjt till 2x och så sedan adderat med y som är det där. Så adderat med e upphöjt till 2x. Sådär. Så här har jag fyra stycken i e upphöjt till 2x och så har jag två stycken i e upphöjt till 2x till. Och så sen har jag ett E upphöjt till 2 X. Och fyra stycken sådana här E upphöjt till plus två E upphöjt till. Det blir ju sex E upphöjt till. Och så sen lägger jag till en till. Så får jag sju stycken E upphöjt till 2 X. Så där har jag mitt svar.